Så nu kommer det bli en liten julspecial, för jag köpte nämligen en julmarabou för ett tag sedan. Äpple- och kanelmarabou. Den gillar inte, men vi ska testa den i en video. Jag har ätit den. Och varje gång jag rör min marabou så blir det kribbigt, så att, ja, jag brukar ta det ur plasten. Ja, vi ska få se. Jag får väl ta det här av henne. Här har vi marabou, äpple och kanel. Ni ser att det är några bitar. Det... Ja, det... Det luktar äpple och kanel. Vissa tycker att den är... Moster tycker inte om äpple och kanel så mycket. Nu kör vi. Wow. God jul, Marabou. Fast det är inte jul. Men den här julsmaken på Marabou. 4 av 5 får den. Den är bättre än Ducati i alla fall. Det är den snyggaste förpackningen i alla fall. Det tycker jag är. Den är väldigt julig och fin. Winter Limit. Det är en Winter Limit Edition. Det står här uppe. Men det syns inte. Nej. Ja, men då får jag tacka för er som tittade på denna snabba testa videon. Så säger jag. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Sätt på inkommande delar. Som ni alldeles säger. Ha det så bra. Ciao.